Välkommen in i Spiralen, det här är programmet där vi pratar om The Spiral. Och The Spiral börjar i SVT ikväll. Det är alltså ingen tv-serie fast man skulle kunna tro det. Det är en transmediaserie. TV-tittarna kommer att få en del av berättelsen, men andra delar utspelar sig på webben, i sociala medier och ute i verkligheten. De delarna av The Spiral som finns utanför tv-apparaten kan man beskriva som ett spel, och det spelet är designat av Martin Eldriksson som sitter här. Välkommen! Hej! 80 000 människor har varit inne på thespiral.eu och tittat, och jättemånga har laddat upp material. 4 000 superaktiva användare just nu, och då är det första dagen idag. Otroligt. Och en av de här tiotusentals personerna som spelar är Sanna Vråding. Välkommen. Tack så mycket. Sanna, du har fått i uppdrag att spela det här spelet och blogga om din upplevelse på SVTs sajt. Så när du för första gången besökte thespiral.eu, vad kände du då? Alltså det är rätt stort. Var lite, jag fick lite så här, alltså alltid när jag ska lära mig något nytt får jag lite panik. Alltså även en instruktionsbok till en mobil eller till en kamera. Mm. Eller att gå in på en sajt och säga, vänta, hur ska jag göra? Men så fort jag landade lite så är det ju bara att logga in och skapa en profil för dig själv. Och sen egentligen bara köra. Och all info finns ju där hela tiden. Så att det var inte så jobbigt. Men jag förstår att det är väldigt stort. Och det förstår man när man går in och ser kartan över alla länder och förstår att det är många med. Det finns en liten instruktionsfilm som vi kan titta på för att vi fortsätter. Yes, we have stolen the 6 paintings. We activate old art to create new art. We have hidden the paintings in the spiral.eu. Find the paintings, but they are on the move. Click the map and try to pinpoint the exact location. But clicking the map costs credits. Play the games and take on challenges to earn credits and improve your chances. This massive search will shape the spiral into the most valuable work of art. You have till the 28th of September. When the spiral is revealed in front of the European Parliament at 9 p.m. Everyone is an artist. The search is on. Så om jag vill börja spela går jag alltså in på thespiral.eu och börjar leta efter de här tavlorna genom att klicka på kartan, och det kostar poäng, och sen så kan jag tjäna nya poäng genom att göra olika typer av utmaningar. Så vad kan det vara? Har du gjort utmaningar sen? Ja, jag har börjat. Det är det som är så otroligt roligt att få del i det här. Och få vara med och inspirera människor till att vara kreativa. Jag har gjort bilder av mig själv med LP-skivor. Edith Piaf, Lena Nyman, flera stycken. Du vet, man sätter ansiktet framför och skapar en ny karaktär. Det var väldigt kul, för jag försökte verkligen klä mig så som de var klädda och gå in i karaktär. Jag har gjort mackor konst med exakta skurna paprikabitar och ostbitar så att det blir konstverk i kvadrater. Malevich skulle bli stolt. Ja, precis. Jag har gjort stilleben i olika färger, i grönt, i rosa, i gult. Jag har gjort en space invader i kakelplattor, en stor space invader som välkomnar oss in i huset, ett hus vi var och filmade i Värmland. Det fanns också några så här små dataspel så jag, i det här nu med gubbar som springer och så här, så man, det handlar inte alltid bara om att bygga och vara kreativ från början, eller? Det är ju en kille som heter Mattias som jobbar för Spaces of Play, ett indiebolag i Berlin, som har hittat sina polares fina små artsy-spel som man kan spela också, så det är små flash-spel som man kan köra också. Och det behöver inte ta så länge då? Nej, det är bara några sekunder. Vi har varit ganska medvetna om att vi vill göra någonting där det går snabbt och man kan snabbt få en liten spelkick eller göra någonting roligt framför webbkameran, men sen man kan gå djupare hur långt man vill. Ja, men det är det, att kunna gå hur långt man vill, för att vissa grejer när jag sätter typ ramat in mina favoritsaker hem och sånt, det går väldigt snabbt att göra. Sen har jag tillsammans, jag har ju två kollegor jag jobbar med, Julia Frey och Robert Bendrick, som är på min sajt, bloggen jag har, thespiral.svt.se, och de har gjort ännu större jättekonstnär eller konstverk just för att inspirera. Man kan ju verkligen göra, det här är street art, du kan gå hur långt du vill. Så det är fantastiskt att de gör det. Hela allt det här kallas då också för ett spel. Är ett spel ett bra ord för vad det är, Martin? Som inramning, ja. Alltså, de här 6 tavlorna, du kan hitta dem, du kan vinna. Det finns poäng och så vidare.
Sen en annan del av spel som vi pratar om spel idag är ofta spel har berättelse också. Och det har det här också. Mm. Så det finns världen kring de här sex konstnärerna som stjäl tavlorna. Deras konstkollektiv, deras ideologi och så vidare finns reflekterat i personer som spelar karaktärer på Facebook. Så man kan socialt hamna in i deras gemenskap också. Fråga dem, varför gjorde ni det här? Vet ni, vad gömmer de sig någonstans? Vi kan komma väldigt nära. Så jag karaktär. Som privatperson kan prata med de här fiktiva människorna och också lära mig ledtrådar på det sättet. Mm. Jag såg Sanna på bloggen för 2 veckor sedan att du besökte Nationalmuseum för att se en av de här tavlorna som figurerar i serien. Vad hände då? Jag skulle kolla på Carl Larssons porträtt av Strindberg och alltså det är så sjukt för det var borta. Det var borta på riktigt. Och det är det som är så sjukt. Jag ville kolla om det är på riktigt och det är precis det det är. Jag smög in där och man får egentligen inte filma på Nationalmuseum så jag blev utslängd ganska snabbt. Men jag hann filma det och det finns på bloggen. Den här tv-serien är ju inte helt färdigfilmad så det är också så att saker som man som spelare gör kommer påverka, liksom, det kommer kunna synas i serien som börjar sändas idag, vilket ju också bara det är helt otroligt. Jag tror att vi säger tack Sanna här så mycket för att du kom. Vi kommer förstås att följa dina äventyr på thespiral.svt.se. Precis. Just det. Ja, men gör det, inspirera så passa på att få utlopp för allt du har inom dig och vara kreativ och skapa konst. Det är fantastiskt roligt. Jag har en tackpresent för att du kom hit. Mm-hmm. Du får ta det med dig, men först så blir jag glad om du kan hålla upp den mot kameran. Yes. Och sen om en liten stund ska vi prata mer om Nationalmuseum. Välkommen tillbaka in i spiralen. Välkommen hit Per Hedström, biträdande chef för samlingarna på Nationalmuseum. Tack, tack. Sanna Bråding, som vi precis fick höra, besökte er på Nationalmuseum för 2 veckor sedan för att se Carl Larssons porträtt av Strindberg. Och då hade det plockats ner. Ja, det är stulet. Ja, det är stulet. Mm. Och ikväll i SVT i The Spiral så får man ju se hur den här stölden gick till. Hur kommer det sig att en så vördnadsvärd institution som ni formar er verklighet efter ett hittepå från TV? Alltså för oss är det ju framförallt ett sätt att nå en större publik och en publik som vi vet att vi har väldigt svårt att nå annars via våra egna kanaler, så att säga, en yngre publik. Så att det här är ett sammanhang som är jätteintressant för oss på det sättet. Jag tycker det är lite roligt att ni gömmer en tavla för att få folk att komma dit och titta på. På en liten spiral, ja. Man kan ju se lite andra saker också när man ändå är där. Precis. Ska vi prata om det? Vad kan man göra? Det finns alltså olika sätt att interagera med The Spiral när man är på Nationalmuseum i Stockholm. Ja, det gör det. Vi har, det är ett antal så att säga, delar i det här spelet som man kan göra liksom, när man kommer till museet. Man kan leta efter tavlor som finns som små detaljbilder på den här spelsidan och identifiera dem när man kommer till museet. Så spelare kommer till exempel in och tittar noggrannare på museet än de ska göra. Ja, det är ju en sak som förhoppningsvis händer då, att man faktiskt gör det. Mm. Jag tänker på det här särskilda sättet att titta, den konstnärliga perceptionen som det så fint heter. Det är ju också någonting som är ganska centralt. I 1900-talskonsten till exempel så gjorde man ju liksom en resa där man plötsligt kunde, för att ta ett klassiskt exempel, hänga upp en urinoir på väggen och i ett museum och då så tittar man på det med en annan blick, det betyder någonting annat. Mm. Att spela sådana spel gör någonting liknande på något sätt med perceptionen. Nu sitter Martin och nickar så jag säger, vadå? Ja, dels när man kliver in då på museet här så blir det som en del av den här berättelsen. Det inramas fiktionellt i den berättelsen. Så den fyller en dubbel funktion. Och där skulle man kunna kompisbegrepp kallar för pronoia, alltså den irrationella övertygelsen om att hela världen är ute för att underhålla en. Alltså så istället för att vara paranoid så är man pronoid. Mm. Och där, alltså ett känsla att vara en del av en berättelse, att den finns runt omkring en, att man läser verkligheten utifrån den. Det är en, som du säger, en stark och intressant konstnärlig eller i alla fall kulturell metod att använda. Och helt central i verklighetsspel, absolut. En gång när jag var på en samtidskonstutställning med min bror, det var en utställning i Stockholm som handlade om så här konstverk som gör saker, så stod vi väldigt länge och tittade på någon form av luftfuktare och väntade på att den skulle göra någonting. Och sen förstod vi att det här var inte alls ett konstverk utan bara en manik som hänger på museet. Är ni helt säkra på det? Nej, det är man ju inte heller, det är ju det. Men det är väl någon sån osäkerhet som uppstår också. Som är lite... Ibland är det ju en del av poängen på något sätt. Ja. Mm. Det är något konstnärligt intressant
med det. Undermineras konsten, för att bara stänga en jättefråga på er, undermineras konsten av att man inte har en vardagsblick? Jag går in på museet och allting är en del av konsten, också listerna och varje lilla dammkorn och sådär. Försvinner din tavlorna lite då? Alltså det beror ju helt på vad man är intresserad av att uppleva, skulle jag säga. En konventionell uppfattning om konst är naturligtvis att det är ett isolerat objekt som hänger på en vägg. Det beror på vad man har för förväntningar och föreställningar om vad konst ska vara, vad man vill att det ska vara, skulle jag säga. Så i den här, i dramaserien The Spiral, så är en stor drivkraft för handlingen att de här unga konstnärerna som är i centrum, som utför den här stora kuppen, de tycker att konstvärlden har blivit själlös och girig och elitistisk. Per, är det här någonting som Nationalmuseum tycker att det ligger någonting i? Ja, det är en otroligt svår fråga. Jag vet inte om det är mer på det sättet idag än det var för liksom 20 år sedan eller 50 år sedan eller 100 år sedan egentligen. Det är klart att det finns en sån, det finns ett väldigt, alltså den ekonomiska, konstvärldens ekonomiska förutsättningar är ju lite speciella i förhållande till andra delar av kulturlivet, skulle man kunna säga. Det finns en väldigt stark koppling mellan konstverket som så här fysiskt objekt och ett ekonomiskt värde. På ett sätt som det ju inte, så som det ser ju inte ut på det sättet i litteraturen till exempel, eller filmen. Det är liksom helt andra förutsättningar. Man ser, det finns en förfalskare förekommer i den här serien också. Så att om man har en identisk kopia på en tavla så är det liksom inte samma. Det är inte värd lika mycket, helt enkelt. Nej, den kan ju vara det tills man upptäcker att det är en förfalskning. Så kan det vara. Vad säger du, Martin? Alltså, det finns två sätt att läsa det här på. Dels är det, visst, det finns den här konflikten mellan extremt dyra objekt och konsten som ska finnas för att uttrycka det personliga eller det egna skapandet. Så det, självklart är det som är så spännande spänningsfält, det är en kul värld att spela i. Men också kanske spänningsfältet mellan deltagande kultur, där alla får vara med och skapa, som i The Spiral till exempel, eller en elitistisk sluten konst där man köper sig ett prydnadsobjekt för väldigt mycket pengar. Är det här en verklig konflikt? Alltså, känner du igen den här konflikten? Kan man, eller är den, för det låter ju också lite som en förenkling. Det är klart en förenkling eftersom det är en dramaserie som spelas i en tillspetsad värld, givetvis. Men jag tycker det finns någonting där. Alla som har varit yrkesverksamma konstnärer kan nog känna, alltså, den här driften mellan kommersialitet och fritt uttryck på något sätt. Ja, det beror väldigt mycket på vem man frågar, skulle jag säga. Men det är klart att det finns en stor, och har egentligen under hela, alltså 1900-talet varit ett spel, liksom, en stor spänning mellan det här, eller man har jobbat med det här problemet, så att säga, med det ekonomiska värdet. Och mycket av 1900-talskonsten, eller en linje i alla fall i 1900-talskonsten, har ju handlat om att ifrågasätta det här och utmana de förhållandena, så att säga. Nu gör vi det faktiskt då. Om man spelar The Spiral så är man också med i ett konstverk. Dels det som materialet som man laddar upp kommer att presenteras som ett konstverk, och dessutom så inne i fiktionen åtminstone så påstår konstnären att spelet i sig är en konstverksamhet. Och då känner jag så här, om jag går in på thespiral.eu och deltar i spelet och interagerar med den här fiktionen på olika sätt och laddar upp mina egna alster, då är det ju väldigt kul och väldigt häftigt att jag får vara en del av fiktionen. Men är det liksom konst om vi bara går ut och lekar tillsammans? Det är liksom upp till var och en att avgöra, skulle jag säga. Det är, Nästan oväsentligt. Om det är en stor upplevelse i ögonblicket när man är ute och leker tillsammans, då är det nog vad som man definierar som konst eller inte. Precis, är det intressant så är det intressant, oavsett vad man kallar det för. Tack så jättemycket, Per Hellström och Martin Elriksson. Tack för att ni kom hit. Vi är alltså alla välkomna till Nationalmuseum för att leka konst där. Och du som bor i södra eller västra Sverige kanske hade lättare att ta dig till Thorvaldsens museum i Köpenhamn eller Nationalmuseet i Oslo. De är också med. The Spiral ser vi söndagar klockan 21 här i SVT och hela tiden på thespiral.eu.